Så, tycker du om tv-spel? Ja. Ja. Tycker du om Super Mario? Ja. Tycker du om allt i tv-spel? Ja. Det finns 5 saker som jag vill inte säga hatar, men som jag tycker väldigt illa om när det kommer till tv-spel. Så jag hoppas att tv-spelstillverkarna kan lära sig någonting av den här listan. Och det här är alltså i inbördens ordning också. Nummer 5! I slutet av 1990-talet så släpptes ett spel som hette D. Det var ett spel som man skulle klara på 3 timmar. Det gick inte att pausa, det gick inte att spara. Och det gick inte att gå fort med karaktären. Den här karaktären som man var gick så långsamt. Så här långsamt gick hon. Jag ska visa. Ja, nu kommer jag visa med krypande stil för att ni ska kunna se mitt ansikte också. Herregud, hon var okapabel till att springa, den kvinnan. Nummer 4. Uppdrag som går på tid. Och gärna så ska ju tiden precis räcka till det slutet också. Jag får panik av sådana saker. Det finns inte mycket som kan få mig att sluta tv-spel, men detta är ett av dem. Om tv-spelstillverkarna vill att jag ska sluta tv-spel, fortsätt göra sådana saker. Fast jag blir ju inte glad då. Det är en helt annan sak med banor som går på tid. Ta de flesta Super Mario-spel till exempel. Där går tiden ner från start till mål. Men det är en helt annan sak. För där går det att klara banorna när det är flera tiotals sekunder kvar. Sånt blir inte jag stressad av. Saker som man blir stressad av över, ja, hur som helst, är i till exempel Legend of Zelda Twilight Princess. Det här är ju för sig en side quest. Man behöver inte göra det här, men om man vill göra det här, och det är ändå så här att vissa utav sådana här uppdrag är obligatoriska i spel. Men nu tar jag bara en side quest thing sådär som ett exempel. Det är det här uppdraget. Man blir inlåst i en bur, en gallerbur. Och så är det små ljusbollar som man ska samla på. Och det är på 30 sekunder eller något sånt där som man ska klara det på. Jag kommer inte ihåg. Och minsta lilla snedsteg gör att man inte klarar det. Så då får man göra om det. Och det blir så här lagom roligt om det är sista bollen som man missar. Så man får göra om allting igen. Yay! Nummer 3. Den här platsen delar mellan två saker.
Men tillsammans är vi en. Tänk er att ni är ute och går på stan eller på byn eller vart det nu när ni tänker er att ni går. Och så dyker det upp någon som är dig identiskt lik. Han eller hon, ja, jag använder inte det där ordet, gör exakt samma rörelser som du gör. Detta händer bland annat i Caves of Mysteria, i Final Fantasy 2. Och han är en av de mest irriterande minibossar som har gjorts. I Legend of Zelda Majora's Mask så dyker det upp en doppelganger i Water Temple. Okej, jag sa att den här platsen delades med 2 saker. I bland annat, det är det enda spelet jag kommer på att det finns sånt i nu, men i Super Mario Galaxy-spelen så finns det kosmiska kloner som följer efter Mario och springer exakt som Mario gör. Om man stannar för länge på en plats så springer de på en. Och de blir bara fler och fler och fler också. Så att rätt vad det är så har man 100 kloner som springer efter en. Jag vill inte säga hur mycket det irriterar mig. Men om jag säger så här. Nummer 2. Det stod mellan den här och den som kommer att bli nummer 1 nu. Som på plats 2 och 1. Men jag har bollat lite grann med mig själv och kommit fram till att det här är inte riktigt så där irriterande som den som kommer på plats nummer 1 är. Osynliga väggar är så irriterande så att jag har lust att ta tag i mitt huvud, dra upp det så att det lossnar, sedan drämma iväg det med ett baseballträ så att huvudet flyger sådär 200 meter kanske, och sen gråta floder. Jag vet att det är fysiskt omöjligt, men i teorin så skulle jag vilja det. Fast nej, det skulle innebära att jag skulle dö. Och det vill jag inte, så jag tror att jag struntar i det. Även i teorin. Men nu har ni i alla fall förstått att jag inte gillar osynliga väggar överhuvudtaget. Och nummer 1. Ja, nu har jag kommit fram till plats nummer 1. Jag säger detta till alla tv-spelstillverkarna i världen nu. Lyssnar ni? Okej, ni kanske inte riktigt förstår svenska, men till er som gör det. Varför i helvete gör ni eskorteringsuppdrag? Och ännu värre, eskorteringsuppdrag som går på tid. Eskorteringsuppdrag, jag tror jag har sagt det ordet 3 gånger nu på 5 sekunder. Det kan förstöra ett spel jättemycket. Ett spel som är 5-stjärnigt, högklassigt, ja vad ni vill, kan förvandlas till ett spel som blir -5-stjärnigt och ett spel som man bara vill ta ut ur konsolen och lägga det på något ställe där det samlar damm. Nu vill jag veta från er. Vad tycker ni är mest irriterande med en tv-spel? Håller ni med mig och min lista? Vilket inte skulle förvåna mig så jättemycket. Eller har ni egna saker som ni har saknat på den här listan? Saker som ni tänker, men varför har han inte nämnt det för? Det där är ju ännu mer irriterande. Skriv det då. Och medan ni ändå har kollat så här långt
så kan jag säga att jag skulle bli jätteglad om ni kunde trycka på den prenumerera-knappen. Knappen som är längst ner till höger. Inte längst ner till höger, men i högerhörnet under min video. Eller om det är på vänster sida. Hur som helst, ni förstår vilken knapp jag menar. Det vore jätteroligt om ni kunde trycka på den. Om ni inte redan har gjort det. Jag älskar er allihop som gör det. Och och nästa vecka så tänkte jag prata om den här lilla rackaren. Nintendo 3DS. Som jag visserligen har haft ett tag nu. Det är ju inte något som jag köpte igår. Jag tror jag har 7 eller 8 spel till det. Det är ett spel i här. Jag ska bara kolla vilket det är. Aha, Ace Combat. Assault Horizon Legacy Plus. Det är ett flygsimulatorspel som är jävligt kul. Hur som helst så får ni ha det jättebra och så hörs och syns vi förmodligen om en vecka. Okej, det finns jag tar om den. Nummer 4. Saker som jag blir. Jag tar lite cola. Cola är gött. Det är ingenting jag blir irriterad av. Eller över. Till med. Vad ni vill. Jag tar om den från början. Så. Och så är det små ljusbollar som man ska